av idéerna till utställningen har ju varit att integrera och samarbeta med AI på olika sätt. Och det har varit en ganska spännande process, därför att vi har inte riktigt vetat vad som ska kunna komma ut ur det här. Så att man har någonstans bara fått slänga sig in i hela i processen och försöka vara ganska modig och med ganska så öppet hjärta för att se vad man tycker. När vi då började ta reda på vad, alltså vi hade ganska många frågeställningar, vad man kan göra med AI. Och jag känner idag, så förstår jag, så när man då har lärt sig mycket, mycket mer, att jag blev ganska förvånad och kanske till och med lite besviken, därför att vi hade så många frågeställningar och hade tänkt så många varv för långt på frågor som man inte idag kan få svar på, därför att AI är inte tillräckligt utvecklad än. Kommer du ihåg att du ville att AI skulle göra med ett material? Och gav den liksom att det var så här. Ja, exakt. Och sen så gjorde den det på det absolut bästa sättet. Så att det liksom väckade det. Det var ju en sån sak som AI inte ännu klarade. Vi började titta på utifrån ett sustainability-perspektiv. Och då med frågan, kan man göra saker eller ta hjälp av AI och att räkna ut att man minimerar material så mycket som möjligt och maximerar styrka? Och det tyckte jag kunde vara intressant, därför att det handlar ju om allt ifrån att kanske bygga hus eller skapa nya sittmöbler eller olika sorts användningsområden. Vi skickade i alla fall det här till BasIDG för att göra tester och se, stoppa helt enkelt in det i ett program och sen räkna program, det är algoritmer och det är ett program som räknar ut det här. Och här kan man se lite grann vad som händer med den här formen då. Här börjar datorn jobba för det här, att ta bort material, och det ser ut som någonting som nästan har smält, och helt plötsligt så börjar det komma fram sådana här grejer. Det börjar bli någon slags så här träd och grenar och här ser man att genereringen då, eller att datarenderingen har pågått ett tag, så att den här strukturen kommer fram mer och mer och mer och mer. Så att det nästan liknar någon slags grenverk som håller upp något slags tak. Och det kan man säga, det tycker jag har varit ganska spännande också i den här processen, att när vi började så trodde ju vi, eller hur Ara, att det skulle så här vara någonting, alltså jag trodde i alla fall att det skulle vara något som bara som var så här kantigt som skulle komma ut. Och så kom det bara ut någon slags saker som var så här ganska så här organiska och... Ja, precis. Och det drar mer och mer mot, ju längre den får jobba desto mer likt något organiskt, naturligt blir det. Det var ju någonting som vi tyckte var en väldigt spännande kontrast mot vad vår föreställning har varit också. Ja. Över vad liksom digital teknik skapar för form. Spännande också att liksom AI inte når ett perfekt resultat på en gång, utan ibland så den liksom backar och går framåt, så den går hela tiden framåt och bakåt, för den ser, ibland så blir det så att den liksom bryter upp formen, att den går sönder, faller isär på vissa ställen, och då går den tillbaka och så går den framåt igen tills den hittar en form som fungerar. Så den jobbar väldigt mycket som vi som designer jobbar, att man jobbar liksom med, man testar olika teorier och sen så funkar det, då kan man gå vidare till nästa steg liksom. Så att det är ganska intressant att liksom den likheten finns. Jag tycker också att det är väldigt fint med det här organiska i kontrast liksom mot resterande formgivning i utställning som är lite mer så här, stram och kanske mer som vi har tänkt på digital form och sådär, att man sitter ju i 3D-program och det är sådana wireframe, en sån wireframe-värld med geometriska former. Och så helt plötsligt kommer det här ut och det blir en ganska vacker kontrast.